Det här är Långa Röd, en fin bit av Höganäs, in till flygfältet. Här bor och bodde förr i tiden välkända, originella människor. Filmer med skägget, vala, sjal, plåtslagarna och allt vad de kallades. Och det här är den berömda Långa Röd skogen. Inte så stor, men här har det spelats kort och druckits bir och brännvin på lördagskvällarna. Kanske dansats en del. Och då till munspelsmusik. Fast det var förr. Idag är det lugnt. Och man odlar sina trädgårdar med stil och med visst höganäsiskt konstnärskap. Visst, det här var Fille med skägget. Filip Johansson, bruksarbetare som många andra, men med ett stort intresse att gå på auktioner. En levnadskonstnär. Torget på Övre låg inte så långt ifrån Långare. Det var också en samlingsplats. Här är det nog Mikaeli marknad.